Hej och välkommen. Nu ska vi göra en form här. Nested loop ska jag göra. En nestlad loop. Jag väljer att ta en for loop, tänkte jag. Först med en button och sen en textbox. Textboxen sätter jag till multi-line true. Och sen tar jag scrollbar both. Då kan man scrolla och se om det beskriver mycket. Det finns nog andra sätt, men detta är, jag tycker det är smidigt just nu. Klicka på button här, så kommer jag in i den metoden. Jag gör en for loop och i for loopen här gör jag en loop till. Den loopen är alltså nästlad i den andra for loopen. En for loop i en for loop. Jag deklarerar en variabel i index och sätter det till värdet 1, och så länge den är mindre än 10 så ska den göra någonting. Jag kan inte använda index i eller i den andra for loopen, då sätter jag j istället där. Nu blir det så här att jag skriver textboxen här och skriver vilken omgång det är, vilket varv det är. Och då i sätter jag till toString. Och environment new line. Då kommer alltså den startar här. Så går den ner till och skriver textbox. Och sen så går den här 10 varv i den. Och så går den upp igen. Och så går den upp till nästa omgång. Och så gör den det 10 gånger. Här skriver jag då i plus där lägger jag till. Nu kommer detta bli fel. Jag kommer bara skriva ett. Ja, det kommer bli tokigt här. Environment new line. Och det kommer fortfarande bli, kommer bara bli ett. Ja, jag får skärpa mig. Men vad jag vill är att J ska skrivas ut där. Alltså loopen som finns inne i där. Så det blir en yttre loop och en inre loop. Yttre loopen skriver omgång varje gång den går igenom. Och sen så går det 10 gånger in. Ja, tack och hej.